Det är lördag kväll, lördagen den 12 juli i år 2014. Jag befinner mig i Gagarin i Belgrad. Närheten, ja, någonstans kring Belgrad City. Jag ska kolla upp vad den här gatan heter. Jag har gått en bit, Dragan släppte om mig för en stund sedan. Och här hämtar de väl soporna, inte? Det ser ut som en sopbil. Precis bakom mig hade vi ett hotell som heter Hotel Konstantin. Och Konstantin var väl en av de romerska kejsarna som föddes här i trakterna för en 1800 år sedan. Får vi se om vi ser någon spårvagn. Det är ju väldigt poppis. Inte så mycket folk som rör på sig. Det är ju snart lördag kväll. Sen lördag kväll. Reklamskylt. För frukt. Apelsindryck. Vi ser vad det här är för byggnad. Ah, det här måste vara finansministeriet. Kul. Det var lustigt. Här är en snabbköpsbutik.
Här uppe måste det vara en tv-sändare. Eller radiosändare. Det är en riktigt krallig antenn. Studenthem. Studenthemmet Vera Blagojevic. Hopp. Jaha, International Foundation for the Unity of Orthodox Christian Nations. Låter någonting väldigt religiöst. Nummer 50. Och vägen heter 27 mars. Här ser om skor. Affären Röda Stjärnan. Ulica 27 Marta. 27 Marta. Och denna vita byggnad är ett bankpalats. Också med en sändarantenn på taket. TV eller radio. Har de Securitas-bilar här också? Det var så fan. Vi går upp för den här gatan. Jag tycker det här ser bekant ut. Alla bostäder här har egen ventilation. Som här. Ela não faz nada de telefone, cara.
Nu går vi mot rödljus. Wow. Här var det värsta TV-antennen också. Eller, ja. Nu ska vi se, vad heter den här gatan då? Det där är bestämt en TV-antenn alltså. Alltså för en TV-sändare. En eller flera TV-sändare. Oj. Det var en tjusig park. Vi går dit och kollar. Ja. Här var det härliga avgaser. So? Mm-hmm.
Thank you.
jebe. To ti kažem, ali znaš što je najgore kad gosti sidi na toke. Dođi dole. Ja, det är Gagarin som är ute och promenerar i och kring centrala Belgrad lördag den 12 juli år 2014. Jag har gått genom en tjusig park här med massa familjer, folk som sitter ute i fint väder idag, umgås. Och här har vi en skylt som talar om hur många kilometer det är till olika platser. Just, och parken leder till den här, ja, det ser ut som en någonting kyrkligt, tycker jag. Vi kan se vad som står här. Nej, bro. Det här precis framför ser ut som någon typisk regeringsbyggnad. Också himmelsk massa olika antenner. Här är parken jag kom ifrån. Här har vi Air Serbia. Jag får mailreklam av olika flygresor. Kul, det är här de ligger, eller ett av deras kontor. Det här tycks vara också en hållplats för den här blåa linjen. Här kliver man på. Nu ska vi se, nu har jag spelat in 25 minuter här. Jag tror det börjar bli för mörkt för att det ska bli en bra bil. Så här har vi en korsning. Jag ska filma vägskylten där det står. Sen stoppar vi. Thank you.
Nu ska jag gå ner för den här vägen och sen får vi se Dragan ringer oss snart. Det här var inspelat i Belgrad. I forna Jugoslavien, Serbien. Lördagen den 12 juli, år 2014. Klockan är strax 20:30. Klart slut.